Jag har tänkt laga one pot lasagne. Ja, man gör allting i en gryta istället för i ugnen. Gjutjärnsgryta, det är viktigt. Vi sätter på den i med lite olivolja. Vi ska fräsa på 500 gram nötfärs. Den här är 10% fett i. Köpt den på Costco. Det känns som att grytan är någorlunda varm. Färsen ska då frätas på. Man gör typ en liten köttfärssås. I med lite mer olja så att det inte bränns fast. Och sen ska vi göra någon form av bechamel, fast på ett annat sätt. Den där ostsåsen ni vet som man har på, ska vi säga. Lite tomatpuré, 2 matskedar. Höftat. Lökpulver, cirka en halv matsked, kanske en matsked. Halv ungefär. Nu tar vi på alla kryddor vi ska ha. Lite vitpeppar. Man kan ta svart om man känner för det. Ungefär kryddmått. Garlic vitlökspulver. Ungefär kryddmått. Paprikapulver. Ungefär en matsked. Så blandar vi. Så det kan få steka med. Ketchup. 30 gram, hur mycket kan det vara? Ja. Vi säger någonstans närmare deciliter. Soja, kinesisk soja, en matsked. Kallfond, matsked. Oregano. Höfta bara. Och basilika. Så någonting. Och här ska vi då ta. Vi tar lite grann pyttelite grillkrydda också. Det var precis en uns. Krossad tomat. En förpackning. Och 4 deciliter vatten. Blanda runt. Lite chiliflakes. Ungefär någonting sådant. Plattor. Kan det vara en 12-13 stycken som vi då ska bara krossa och röra ner. Och ska det här så puttra i 20 minuter. Ja, det sprätter lite grann. One pot lasagne, man kan kalla den för en öppen lasagne också.
För den ska inte in i ugnen på något sätt i världen. Lite på golvet får man räkna med. Det är därför man har 13 stycken. Man tappar minst en. Men den får ju lite för snabelraken ta hand om sen. Det låter konstigt, men lite mer grillkrydda så. Och på med locket. Och 20 minuter senare så vi kollar. Men under tiden det står pustar på spisen så ska jag i ordning den där ostsåsen som ska på ostkrämen. Vi använder oss av keso, supermini också. Konstigt. Men man behöver en blender, en mix av någon slag. Och jag har en smägg som jag kommer stoppa ner den i. Och lite peppar. Och likaså salt. Och så sätter vi dit den på mixern här. Nu ska det få ostkrämen. Vi ska få lite ost också. Magerost. Och sen avslutar vi då med lite riven ost ovanpå. Ostbosten. Lite basilika och oregano. Och så låter vi den stå åtminstone 5 minuter till, kanske gärna 10. One pot lasagne är klar, det är dags att plöjta. Lite nymald svartpeppar. Och den lilla kvisten. Låt mig presentera one pot lasagne, eller öppen lasagne kanske man också kan kalla den för. Så vi ska väl smaka av det här i premiär. Ja, lasagne har jag käkat för. Men det här var ju trevligt. Inte varmt så den får lov att stå en stund. Och men tack för att ni kollade på min kanal. Jag hoppas verkligen jag idag på ett eller annat vis inspirerat att göra en sån här one pot lasagne eller en öppen lasagne. Så ses vi i ett kommande klipp får ni ha det. Ciao!